Snurrbøyeren. Det er kragens råd. Den er så lang. Han har så lang krage, så han vet ikke hva det slutter. Han ligger og sover. Han ligger i pannen i gulvet så her. Nei. Jo, det er Kina også. Ja. Ja. Ja, nej. Åh, han är så fritt. Åh, han är så fritt. Nej. Åh, mys. Åh, sitis. Åh, du är så värd. Du är dum. Nu får jag så här med också. Nej. Knasboll. Jo. Oj.